Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Välkomna till Falustudio. Alla bilar som säljs i Sverige ska miljöklassas och det här innebär att bilar även med katalysatorrening blir flera tusen dyrare. Lastbilar som inte fyller kraven kommer att beläggas med en straffskatt på 65 000. Ja, den här miljöklassningen ska gälla från 93 års modeller. Kraven är en försvenskning av de normer som ska gälla i Kalifornien från 95 och som anses vara världens strängaste miljökrav. Bilar som uppfyller kraven får en skatterabatt på 4 000, men då ska bilarna vara särskilt lämpade för stadstrafik och utsläppen vara nära noll. Inga bilar av 93 års modell kommer att klara kraven som ger skatterabatt, det säger man på Bilindustriföreningen. Från branschhåll vill man istället avvakta de nya skärpta regler som ska bli gemensamma för hela EG. Den svenska miljöklassningen kan annars komma att innebära att bilar som miljögodkänns i andra EG-länder underkänns och beläggs med straffskatt i Sverige, och det är alltså från 93 års modeller. Ja, från 1993 så hoppas Sverige att det så kallade EES-avtalet med EG ska vara i kraft, och det innebär andra förändringar, för då ska EGs trafikregler också gälla här hemma. I en serie reportage här i Trafikmagasinet så ska vi ta reda på vad Sveriges inträde i EG betyder för oss vanliga bilister. Att bli omkörd så här i 100 knutar av två långtradare på en motorväg, det är inte ovanligt i EG. Här går det undan både med besluten och hastigheten. Och när Sverige förhandlat fram sitt EES-avtal, då kommer EGs trafikbestämmelser också att gälla hos oss. Redan 1993 kommer förändringarna och de blir betydande. Ja, för oss svenskar så är väl det här huset bakom mig mest känt för det ställe i Europa där man vill förbjuda snuset. Men snusfrågan och snusdiskussionen som vi haft i Sverige under våren i all ära. När Sverige går med i EG så kommer det att betyda betydligt andra saker. Jag ska bara ta ett exempel. När det gäller körkortet så har EG redan beslutat att det kommer att bli ett gemensamt körkort för hela Europa. Och ska vi drömma oss framåt till år 2000 så kommer det här svenska körkortet som jag nu har på mig kanske att ersättas av någonting som liknar det här, ett kontokort. Och efter år 2000 så finns det då tekniska möjligheter att man stoppar in körkortet i bilen eller det fordon man kör och så startar bilen. Och har man inte rätt typ av körkort för exempelvis tung lastbil, ja då går inte fordonet igång. Men om det ska vi återkomma till ett senare reportage här i Trafikmagasinet. Kilometerskatten försvinner när Sverige går med i EG och dieselbilisterna slipper det här besvärande stämpelkortet. Istället höjs dieselskatten med runt 2 kronor liter. Bensinpriset då? Ja, EGs minimiskatt är idag 2,20 liter. I Sverige skatten 2,90. Men hur hög skatten ska vara, det avgör varje land enskilt. Blir det då lägre pris i Sverige? Ja, inte nödvändigtvis. Jag menar, vill vi behålla vår högre bensinskatt så finns det inget inom EGs regelverk som hindrar oss från att göra det. Så att det är inget som tvingar oss att gå ner till den här miniminivån. Yrkestrafiken mellan länderna släpps också helt fri. Det betyder att danska åkare kommer att kunna jobba i Sydsverige och vice versa, och det blir en hård lågpriskonkurrens. Svensk bilprovning får också besvärligt. Besiktning bara vartannat år är EGs minimikrav. Och i Storbritannien sker dessutom all besiktning av auktoriserade verkstäder. Något statligt monopol känner man inte till. Och det viktigaste kanske, bilpriset. Ja, något hopp om billigare bilar finns inte i EGs Europa. EG är visserligen för fri konkurrens, men har ett undantag, givetvis bilar. Men redan idag kan du ju åka som privatperson till Tyskland och köpa en bil. Du köper en skattefritt, du köper en tullfritt eftersom vi har frihandelsavtal med EG. Men när du kommer tillbaka till Sverige och du ska registrera din bil i Sverige, då måste du betala mervärdesskatt och accis. Kommer det att vara så i framtiden också? Det blir precis samma sätt.
Men hav tröst ändå. Lite lägre bilpriser blir ändå med EG och Sverige. Den svenska momsen vill ju politikerna sänka till runt 18%. Det betyder många sköna tusenlappar vid ett bilköp. Så ska vi titta på ett par av höstens stora bilnyheter bland småbilarna. Det här är nya Opel Astra som ersätter gamla Opel Kadett. Astra har tagit steget upp, ska vi säga, i komfortklass, men också blivit mer totalekonomiskt, bland annat genom lägre servicekostnader än gamla Kadetten. Opel Astra 2.0i. Ja, så är beteckningen på den lyxigaste versionen, om man då bortser ifrån sportinspirerade GSI-modellen förstås. Astra 2.0 har en 2-liters motor på 115 hästar och det är rätt ovanligt i den här storleksklassen. Utrymmet bak är riktigt bra och för en gångs skull så finns det både plats för huvud och ben så det räcker till bak. Ett par säkerhetsfinesser, det är bältesträckare fram som standard och även krockbalkar i dörrarna. Och fram märks det klart att stora syster Opel Vectra har fått vara inspirationskälla. Och en sämre förebild än Opel Vectra kan man onekligen ha. Överlag så får instrument och reglage godkänt. Minsta motorn i Sverige blir en 1400 på 82 hästar och största motorn är GSI på 150. Men 2-litersmaskinen på 115 hästar lär bli volymmodell. Nya Astran kommer med flera olika karossmodeller. Men den här halvkombin med delat baksäte och lastlucka in till kupén blir säkerligen storsäljare. Så var det förstås bara priset. Ja, den här 2-litersmodellen i femdörrarsutförande kostade hela 119,2. Men Astran kommer att finnas enklare versioner från 101,7. Och så ska vi över till den andra stora nyheten i den här klassen, Volkswagen Golf. Golfen har ju många år varit en mästare i sin klass och det är med stor spänning man därför skärskådar den nya Golfen. Ska den fortfarande klara att vara klassmästare? Ja, nu har Volkswagen försökt alltid, försökt att verkligen få till nya Golf. Karossen är helt ny med lägre front och bredare strålkastare. Och under skalet, jo, det känner man ganska väl igen sig från tidigare Golfmodeller. Grundidéerna är de samma, men det är mer raffinerat gjort på nya Golf. Innerutrymmena är förstås bättre. Komforten i framsätet är betydligt mer storbilslik än i gamla Golfen. Och i baksätet så har det framförallt blivit bättre utrymme för passagerarnas ben. Den kantiga karossen ger också bra huvudutrymme bak och nackskydd är standard. Under huven så hittar vi Volkswagens gamla beprövade 1800 kubikare på 90 hästar nu med bättre vridmoment än tidigare. En, ska vi säga, supermodell av Golfen kommer också med V6-motor från Passat på hela 174 hästar. Lastluckan bak till öppnar ovanligt högt och det gör att det är mycket lätt att lasta. Det finns visserligen en liten kant så lastgolvet ligger lägre, men det är inget större problem att få in tunga saker ändå. Ryggstödet är delat och fällbart helt eller delvis. Ja, när man tittar på gamla Golfen så känns den onekligen gammal i jämförelse med den nya. Det är faktiskt en generationsväxling. Priset då? Gissningsvis för den nya 107 000. Det här, det är ett bromsljus som man monterar innanför bakrutan för att bilisterna bakom ska hinna bromsa i tid. I USA vet man sedan snart 10 år att olyckorna minskar med såna här. Ja, 10 år. Det är ungefär lika länge som våra svenska myndigheter har utrett frågan om just högt monterade bromsljus. Den här typen av påkörningar, så kallade upphinnande olyckor, är allt för vanliga i dagens trafik. Bilen bakom hinner i tid inte se att framförvarande bromsar och bromssträckan blir för kort. Inga större skador på bilarna vanligtvis, men däremot råkar ofta förare och passagerare illa ut för den här typen av häftiga tvärstopp. Vad som sker är det här. Huvudet slungas framåt och sen tillbaks i en häftig knyck och då uppstår inte sällan nackskador. Det är skador som är svårläkta och kan betyda långvarig läkarvård och kanske men för livet. Dessutom är det inte ovanligt att skadan ger sig till känna först efter mycket lång tid. Den vanligaste anledningen till så kallade upphinnande olyckor är naturligtvis för kort avstånd till bilen framför. Man hinner i tid inte observera när bilen bromsar. Många bromsljus på dagens bilar sitter dessutom så lågt att om bakomvarande bil ligger för nära, ja då syns de inte helt enkelt. Sen är det också mycket runt om i trafiken som kräver uppmärksamhet.
Nu är det bevisat genom undersökningar från USA redan från början av 80-talet att om alla förser sina bilar med högt placerade bromsljus, alltså bromsljus i ögonhöjd, ja då blir de lättare att upptäcka. Sen 83 är det också lagstadgat med höga bromsljus i USA. Resultatet 20% färre upphinnande olyckor. Men varför har vi här i Sverige, som anser oss så duktiga på trafiksäkerhet, inte krav på höga bromsljus när de bevisligen gör sån här nytta? Ja, det är en bra fråga. Här visste vi i början på 80-talet från försök i Amerika vilken effekt det här har. Och vi har på olika sätt försökt att trycka på för att få till stånd en åtgärd av det här slaget. Men frågan har kört fast. Det kommer inget beslut. Ja, det är alltså bevisat att höga bromsljus spar mänskligt lidande, vårdkostnader och dyrbara reparationer, men ingen gör någonting åt det här i Sverige. De nordiska försäkringsbolagen tog 83 upp frågan i Nordiska rådet och då började man att utreda. Det var samma år som man i USA lagstiftade om höga bromsljus. Och när man i USA 85 kunde konstatera att upphinnandeolyckorna gick ner med 20%, då fortsatte man bara att utreda i Sverige. Men alla tycks ändå vara eniga om att höga bromsljus har en mycket bra effekt, eller hur? Ja, det är ingen som tvivlar på. Men när tror du då att det händer något här i Sverige? När får vi lag på höga bromsljus? Ja, den som kunde säga det. Trafiksäkerhetsverket kom med sitt förslag 1987. Och vi väntar fortfarande på ett beslut från Kommunikationsdepartementet. Är det här den sista helt svenska Saaben? Ja, mycket tyder i varje fall på det. Samarbetet med General Motors blir allt mer omfattande och i dagarna aviserar Saab och Opel att man slår ihop sina återförsäljarnät. Och det betyder att 100 Saab och Opel-handlare ska bort. Anledningen är förstås krisen inom bilindustrin. Och mot den bakgrunden är det förstås oerhört viktigt för Saab att man lyckas med just den här bilen. Men frågan är, ska man då se det här som en helt ny modell av Saab 9000? Ja, egentligen inte. De har visserligen gjort en del förändringar på hjulupphängningssidan som gör att den går lite tystare och behagligare. Men annars är de stora nyheterna här i fronten. Hela fronten är mycket lägre. Ny huv, nya skärmar, ny stötfångare, ny grill och nya strålkastare. Och det är faktiskt två strålkastare på varje sida. Ett för helljus och ett för halvljus. Och trots att själva ljusöppningen har blivit mycket lägre så har man faktiskt med de här strålkastarna fått mer ljus än tidigare. Det här med den låga fronten, ja, det ska framförallt ge bättre egenskaper i högfart. Och man kan naturligtvis tvista om det är så värdefullt för oss med 90 och 100 här hemma, 110 på motorväg. Men det är klart, på frifartens autobahn, då är det ju en fördel. Bilen blir nämligen mycket stabilare i höga farter. Men annars har vi också en del förändringar här bak och då talar vi om den så kallade C-stolpen. Man säger ju A, B och C-stolpen, det är de som bär upp taket. Och den här C-stolpen har blivit mycket, mycket kraftigare. Samtidigt så har de gjort om hela bakpartiet, en större bakruta och en ganska fiffig lösning av det här höga bromsljuset. Det sitter väldigt högt så att föraren inte får någon sikt skymd av en lampa här i bakrutan. Ja, sen har man också gjort en ljusramp här bak och tagit bort de här separata bakljusen som fanns tidigare. Visst är det en hel del nyheter, men det är också en del fusk. Det här som ser ut som riktiga lättmetallfälgar, det är faktiskt bara plast. I trafik har Saab alltid varit utmärkt och i det fallet den nya 9000 CS är inget undantag. Och det märks inte minst i undanmanöverbanan. Här går vi in med 65 km i timmen och det är inga som helst problem när bilen är tom. Så lastar vi bilen till maxlast och fördelar lasten i bagageutrymmet och in i bilen. Samma ingångsfart 65. Och även nu med full last ett perfekt väguppträdande. På hala, svårkörda grusvägar är Saab en fröjd att hantera. Den växer så att säga med uppgiften ju värre och sämre vägarna är. Det är en mycket lättkörd bil som helt följer förarens önskningar och gör vad den blir tillsagd utan att själv hitta på några underligheter i väguppträdande. Det är faktiskt en riktig körupplevelse. Interiören är mycket komfortabel. Stolarna fram är utmärkta med lagom skålning i ryggstödet. Och i baksätet så sitter även den som är långbent komfortabelt. Nackskydd och mittarmstöd är standard. Förarmiljön är bekväm, lättjobbad och ger snabb information precis som det ska vara. Men det här är en dum grej.
Det finns ingen tryckknapp på bakluckan för att kunna öppna den utifrån. Det tycker Saab inte behövs. Luckan ska istället öppnas inifrån via en knapp. Nåja, bagageutrymmet är i alla fall väldigt rymligt. Saaben gapar som en, ska vi säga, finlandsfärja och sväljer 4 stora och 5 små resväskor lätt. Ryggstödet kan fällas helt eller delat. Interiörmåtten är mycket bra. Saabens innerutrymmen slår lätt många betydligt större bilar och särskilt gott om plats är det för huvudutrymmet bak. Ja, då är det dags att summera den första avdelningen i testet som heter i trafik. Och där blir det full pott för nya Saaben, det vill säga 5 rattar. Och varför då? Jo, det finns väl knappast någon bil på den svenska marknaden som är så behaglig att köra som just Saaben. Vare sig det är vinter eller sommar, vare sig den är lastad eller körs tom. Dessutom är interiörmåtten mycket generösa och dessutom har den ett stort rymligt bagageutrymme. Och skulle man vilja köra husvagn så går det också bra. Full pott alltså. Och så går vi över till teknik och då är det ju alltid kul att titta under skalet. Och då är det bara att konstatera att Saab har mycket av intressant teknik. Det här är själva grundkonceptet, en tvärställd fyrcylindrig motor fram och framhjulsdrift. Och den fyrcylindriga motorn, den har en volym av 2,3 liter, den har 4 ventiler per cylinder och effekten är 150 hästar. Under den här röda täckpanelen så hittar vi Saabs världsberömda tändsystem som både ökar driftsäkerheten och effektiviteten. Så här skakprovar Saab bilarna vid fabriken. Och så här gör Trafikmagasinet. Vi har en egen skakbana, det vill säga en svensk källskottsväg i bedrövligt skick. Men den vägen klarar den här Saaben med glans. Och det är just den enkla och fina chassitekniken som har gett Saab de här fina köregenskaperna. Saaben är nämligen inte något finsnickeri av det allra senaste som modern bilteknik kan erbjuda. Ja, möjligen med undantag av motorn som är mycket smart. Så smart att den redan idag kan köras på andra bränslen än bensin. Chassit är väl närmast lite gammaldags, men det visar också att gammal fin teknik som är bra gjord mycket väl räcker till mot det mest tänkbara moderna. Men mer än 3 rattar blir det förstås inte. Och så är vi inne på det där med ekonomi. Billigaste versionen av nya 9000 CS kostar 188,3. Då har den en 2-liters motor på 130 hästar. Men den här modellen som vi har testat, 2,316, den har ett grundpris på hela 200 300 kronor. Till det finns ett utrustningspaket för 14,4. För att vara en så pass stor bil som Saab 9000 CS så är 0,96 en hygglig bränsleförbrukningssiffra. Det är också bra att motorn kan köras på 91 oktan i bensin. Med årsmodell 92 så har Saab ökat serviceintervallerna till 2000 mil istället för som tidigare 1000 och det betyder lägre servicekostnader. Men reservdelspriserna är rätt höga. På 47:e plats på en lista av 50 ligger de enligt motormännens prisundersökning och någon gör det självbil är det inte heller särskilt lyckad som. Trots olika garantiknep så har Saab-handlarna inte riktigt lyckats få upp andrahandsvärdet. För äldre bilar av 9000 så är det rätt lågt, för nyare högre än man tror. När det gäller ekonomin så får Saab 9000 3 rattar. Och det beror på att vi tycker att priset inte är särskilt konkurrenskraftigt. Visserligen finns det en sneakmodell alltså som är väldigt lågt utrustad. Men ska man ha den utrustningen som kan fås på 9000, ja då kostar den en bra bit över 200,000. Och det är mycket pengar det. Bensinförbrukningen är heller inte särskilt låg. Den är 0,96 enligt Konsumentverkets riktlinjer och det är för all del under liten, men det är ju inte supersnålt direkt. Att serviceintervallerna är 2000 mil numera, det är däremot bra. Det gör det billigare att äga den. Men sen har vi det där med andrahandsvärdet och det är väl lite si och så kan man säga, lite mittemellan. Så därför blir det också betyget mittemellan, 3 rattar. Säkerheten har alltid varit bra hos Saab. Och det gäller också den nya CS-modellen. Det är bakpartiet som är förstärkt, bland annat genom en kraftigare C-stolpe, det ser vi till höger här i bild. Men också sidokrockskyddet är förstärkt ordentligt. Och därmed klarar Saab redan nu kommande amerikanska säkerhetskrav för sidokrockar. Krockkrafterna tas upp i mittstolpen samt i golvet. Runt om åkande så finns en skyddande förstärkningsbur och den kompletteras av skyddsbalkar i dörrarna. Barnsäkerheten också är bra, det är inga problem att montera barnstol varken fram eller bak. Och så ska vi ta ett par exempel på bra inre säkerhet. Här nere vid golvet under framstolarna har Saab rundat till kanten så man inte ska skada vristerna.
Det finns heller inga vassa kanter i stolsryggen som kan skada knäna. Det är bra. Övre bältesinfästningen, ja, den är numera justerbar. Det är en enkel och lätt jobbad lösning. Och det inre avståndet till islagsytor är mycket bra. Det är något som minskar risken för skador. Om någon bil ska kallas miljövänlig så lär det nog bli Saab 9000. Motorn kan köras på alternativa bränslen. Avgasreningen är klimatanpassad för lägre utsläpp. Koppling och bromsar saknar asbest. Kupéluftfilter finns. Plus att man använder numera inte freon i luftkonditioneringen. Det används heller inte freon när man tillverkar dynor och säten. Och dessutom så är alla plaster i bilen märkta för att kunna återanvändas. Ja, det blir 4 rattar för säkerhet och miljö. För så mycket högre än vad Saab idag står kan man inte komma med säkerhet, både aktiv och passiv, samt vänlighet mot miljön, med dagens bilteknik i varje fall. Garanti och utrustning, ja, där blir det faktiskt bara 2 rattar. Och det beror på att Saab har 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd. Mer har man inte i garantiåtaganden, och det tycker vi är svagt, för det finns många konkurrenter som har betydligt mer omfattande garantipaket. Och när det sen kommer till utrustning så finns det som standard på alla 92 års Saabar ABS-bromsar, och det är mycket bra. Men annars så är det inte så mycket mera. Men det finns mycket utrustning att erbjuda, och jag har en lista på en del av det här. Det finns ett utrustningspaket med farthållare och luftkonditionering för 14,4. Det finns exempelvis en airbag som sitter på den här bilen. Det kostar 10,5. Men då får man förstås ingen justering av ratten, och det är lite tokigt. Men räknar man ihop allt vad Saab kan erbjuda av olika utrustningsgrejer så blir det faktiskt en bit över 235 000. Och det är mycket pengar det. Så är det dags för att summera hela testet. I trafik där blir det 5 rattar, det är toppbetyg. Det är nämligen så att väldigt få bilar kan konkurrera med Saab 9000 om total användbarhet, komfort, praktiska lösningar för de åkande plus utmärkta köregenskaper vare sig det är vinter eller sommar. Teknik då? Ja, där blir det 3 rattar. Visst finns det mycket av teknik i Saab 9000, men den är inte riktigt så modern att det blir toppbetyg. Men det betyder å andra sidan inte att tekniken är dålig, bara att det finns modernare exempel. I den ekonomiska bedömningen så blir det också 3 rattar. Lite mitt emellan skulle man väl kunna säga. Bland annat tycker vi nog att priset ligger i högsta laget. Säkerheten hos 9000 är mycket hög, och därför blir det 4 rattar. Och vet du om att du ska krocka, ja, då ska du välja en Saab 9000. 9000 är också mycket snäll mot miljön. Garantier och utrustning, det blir inte mer än 2 rattar. Saab har bara gjort sin plikt när det gäller garantier och inte tagit in något extra. Det är svagt. Totalt blir det 17 rattar. Det blir en ratt mindre än Volvo 850 som är en normbil i den här klassen. Ja, det här är ett resultat som vi ska kommentera, och vi ska jämföra med vad vi sa om Volvo 850 i vårt förra program. Och tittar vi då på första rubriken som är trafik, där fick Volvon en 4 medan Saab fick full pott. Ja, det är riktigt. Och det hänger ihop med att Saaben tycker vi väl är lite mer, ska vi säga, användbar. Den är alltså större inuti, den har ett väldigt fint bagageutrymme. Och det här med i trafik, det är ju att handha bilen, att använda den som en bil i vardagstrafik så att säga. Och då tycker vi nog att Saaben är betydligt bättre än Volvon i det avseendet. Och det blir alltså full pott för Saaben och bara en 4 för Volvo. Nästa rubrik, teknik. Där hade Volvo en full pott, en 5, men bara 3 för Saab. Och det är väl lite märkligt? Ja, det är väl många som tycker att Saab har gjort sig kända genom åren för att vara en tekniskt högstående bil. Och det är den. Men samtidigt så är den väldigt enkelt byggd. Och tittar vi på tekniken under skalet på 850 på Volvo alltså, så är den faktiskt mer avancerad. Särskilt bakaxeln, men också framvagnen är betydligt mer avancerad än Saaben. Så därför blir det betyget också logiskt. En 3 är alltså inget jättehögt betyg för ekonomin. Nej, men det här är ju bilar som ligger i en väldigt hög prisklass, och vi tycker nog att de har kommit lite för högt i pris. Va? Och det gör att det kostar också lite mer att åka i de här än att åka i billigare bilar. Och det hör absolut till ekonomin, och mer än en 3 det kan det inte bli. På säkerheten blev det 4. Och då kan man ju undra, Volvo är ju en modernare bil. Borde inte den ha legat högre i förhållande till Saaben? Ja, kan man väl tänka. Men Saaben är alltså rymligare inuti, och det är också en säkerhetsfaktor som man ska ta hänsyn till. Ju längre man har till, så att säga, islagsytor inuti bilen, ju bättre är det. Men båda bilarna har en mycket, mycket hög säkerhet, och så mycket högre kan man nästan inte komma. Då måste det bli, ska vi säga, en idiotsäker bil, och den finns inte idag.
Sista rubriken då, garanti och utrustning. Där har både Volvo och Saab en tvåa, nästan bottennapp kan man väl säga. Ja, det kan man säga, och jag tycker också att det är lite bottennapp att på såna här dyra bilar inte ha ett mer omfattande garantipaket. Kommer man upp i närheten av 200 000 så tycker jag nog att man kan kräva det av bilarna. Någon slags, ska vi säga, totalsäkerhet att det ska fungera. För det ska det göra när man har betalt så mycket pengar. Men varför har man då inte det? Jag menar, Volvo i USA har ett väldigt fint och generöst garantipaket. Och Saab har det här i Sverige på de amerikanska GM-bilar man säljer. Varför ger inte Saab samma skydd på garantiskydd på sina egna bilar? Ja, det kan man väl undra. Ska Trafiksäkerhetsverket läggas ner eller bli en del av Vägverket? Ja, svaret får vi om några dagar när Ingemar Mundebo presenterar sin utredning om hur trafiksäkerhetsarbetet ska bedrivas i framtiden. Ett förslag som skymtat fram i debatten är just en sammanslagning av de bägge statliga verken i Borlänge. Framtiden för NTF ska också få svar i Mundebos utredning. NTF har under åren satsat mångmiljonbelopp på olika kampanjer som i en del fall visat sig mer eller mindre verkningslösa. Ja, vi återkommer förstås till Mundebos förslag, och dessutom ska vi granska vad en borgerlig regering kan tänkas betyda för trafiken under de närmaste åren. Speciella kundkategorin där plånboken inte avgör. I'm Mikko the Shark from Subway Cycles. And what I do for a living is build beautiful motorcycles. We can build anything you want, and regarding money, sky is the limit. Mikko visar upp de cyklar han byggt. Reklamen har inte förändrats sedan 60-talet. Knappast tänkbart hos oss, eller... Ja, ingen HD som Maiko har byggt går att köpa för under 200 000. Kunderna kommer från flera världsdelar och ofta med egna önskemål. Man utgår från nya eller gamla Harley Davidson som plockas i bitar för att sedan uppdateras till årsmodell 92. Motorerna byggs om, cyklarna görs femväxlade och de äldre förses med elstart. Men det är ju i USA, och där är det främst utseendet som räknas, och avancerad design och färger som kunden valt förhöjer förstås slutintrycket. En tank till exempel kan lackeras.